hemskt mycket. Hej! Det är december och det betyder att om ett halvår är nästa gång jag kommer göra en sån här video. För det är favoritvideo. Favoriter från den senaste meteorologiska perioden som varit, alltså då höst. Och här kommer de, mina höstfavoriter. Det har varit en väldigt bra läshöst för min del. Så pass bra att jag har hela 5 favoriter jag kommer gå igenom ganska snabbt, för det är många. Men först ut så har jag Herravälde av Elin Olofsson. Och den här boken utspelar sig här i Jämtland på 20-talet. På en herrgård där då maken blir sjuk och sängliggande. Och frun som heter Alice måste kliva in som direktör i hans ställe. Både på då gården och företaget som de har. Och förutom då Alice får följa 2 andra kvinnor. Pigan Brita och konstnären Thomasin. Förutom att det då är väldigt starka kvinnoporträtt så är det en skildring av landsbygd, klassamhälle och sexualitet. Och sen så har jag The Diviners av Aliba Bray. Och även den här utspelar sig på 20-talet fast i New York. Vi får följa en ung tjej som heter Ivy och hon blir ditskickad för att hon är lite stökig. Och hon får bo hos sin morbror / farbror. Som också har ett museum av det okulta. Och samtidigt så började gå en mördare lös i New York. Och den här tjejen Ivy, hon har en speciell förmåga som kanske kan avslöja mördaren. Alltså den här boken, den var så himla bra. Den var precis min kopp te. Jag hoppas att jag ska kunna klicka hem nästa bok i den här serien snart. I The Winter Sea av Susanna Kearsley så får vi följa en författare som åker till Skottland för att skriva sin bok. Och den här boken utspelar sig då på 1700-talet i Skottland. Men det börjar visa sig att den här boken är inte hittepå utan det är fakta över hennes förfäder. Den här boken var precis lika mysig och stämningsfull som jag hade hoppats på. Men det var en av de här personerna som hade väldigt grov skotska, att till och med en som är en van outlander-läsare tyckte det var lite svårt att förstå ibland. Men utöver det, en väldigt mysig bok. En annan favoritbok från den här hösten som varit är All the Bad Apples av Moira Fawley Doyle, som utspelar sig på Irland och vi får följa en ung tjej som heter Dina och i hennes familj så är en förbannelse över alla kvinnor som på något sätt sticker utanför normen. Och boken börjar med att hennes syster försvinner. Jag kan inte säga så väldigt mycket mer än så. Men jag kan säga att det här är verkligen en favorit för mig i år. Den är fantastisk. Och den är skitsnygg bok. Snyggt omslag alltså. Så pass snyggt att den fick en bild på min Instagram. Och sist ut så har jag en bok som gav mig the feels. Och det är Red, White and Royal Blue av Casey McQuiston. Jag plockade upp den här boken i tron om att den skulle vara typ en 2 helt okej underhållning. Men alltså den var mycket mer än så. I den här boken får vi då följa presidentsonen av USA som har haft en livslång beef med den brittiska prinsen och det börjar med att de 2 ramlar in i en tårta. Och för att rädda det hela så tvingas de att börja umgås och låtsas vara kompisar. Och det blir de. Och mer än så. Vi får veta hur det då eventuellt skulle gå till om. Ja, 2 högre uppsatta personer skulle vara HBTQ+. Och förutom att den här boken då gav mig the feels så tyckte jag att den var rolig. Jag gillade verkligen jargongen mellan de 2. Och jag önskar att det var den här presidentfamiljen vi hade. Och nu har vi kommit till serier. En serie som jag började kolla på för att jag inte hade någonting annat att kolla på. Men som jag hört väldigt mycket gott om är Anne with an E, eller då jag heter Ann. Och det är för att jag helt enkelt inte har någon relation till böckerna som den här serien är baserad på. Men jag är så glad att jag
började kolla på den här serien för den är fantastisk, den är feministisk, alltså är hon är som en blandning mellan Greta Thunberg och Pippi Långstrump. Fantastisk ung tjej. Och förutom då feminism så tar den upp viktiga ämnen som rasism, sexualitet, mobbning och att man kan välja sin egna familj. I den här serien får vi då följa en ung tjej som heter Anne och hon är föräldralös. Men kommer till ett syskonpar som egentligen hade önskat sig en pojke att hjälpa till på gården deras. Men de bestämmer sig för att behålla henne ändå. Och hon kan äntligen börja leva sitt drömliv. Och just nu så finns det 2 säsonger på Netflix. Det ska komma en 3:e och tydligen ska den bli den sista. Som jag och många andra är så sura över. Alltså den här serien är fantastisk. Den förtjänar väldigt många säsonger och det är vi många som tycker. Sen har jag en musikdokumentär som jag hemskt gärna vill tipsa er om. Och den heter Det svenska popundret och finns på SVT Play. Och den handlar ju då om svensk musikexport. Svensk musikhistoria. Och hur det började gå bättre för oss med ABBA, Roxette, till Cheiron, till nutid med Spotify och till exempel Avicii. Väldigt bra, väldigt välgjord. Jag tycker ni ska se den här även om ni till exempel inte är musikintresserade som en annan är. Se den. Och nu har vi kommit till film och det ska sägas att de här är inte för alla. Framförallt så är de för vuxna. Och den första filmen som jag vill prata om är Hjärtedam, eller Dronningen som den heter på danska. Det är en dansk-svensk produktion som handlar om en väldigt idyllisk familj med mamma, pappa och tvillingsystrar. Tills den dagen att styvsonen, alltså då sonen till pappan från det tidigare förhållande, kommer och ska bo med dem för det har varit lite stökigt. Och det börjar utvecklas en relation mellan mamman och styvsonen. Som jag sa på Twitter, som Call Me By Your Name, fast med heteros och snäppet mörkare. Så ni vet det, den är mörk. Och på tal om mörker så såg jag en skräckfilm som utspelar sig när solen aldrig går ner. Alltså under midsommar. I filmen Midsommar så får vi följa ett amerikanskt kompisgäng som blivit inbjuden till Sverige att fira midsommar med en av de här kompisarna. Och till en början så är det väldigt idylliskt, men det visar sig senare att de blir indragna i en ritual som bara sker vart 90:e år. Alltså, det är en skräckfilm, men jag vill säga att den går mer åt det obehagliga och knäppa hållet. Jag tyckte ju den var bra, men det är ju en skräckfilm som ni inte gillar det, så låt bli att kolla på den här filmen. Men jag har tänkt på den här filmen många gånger sedan jag såg den. Det kan jag säga. I musikväg så tänkte jag den här gången dela med mig av så här en liten lista typ. Alltså, ja, det har inte varit typ ett album som det har varit förr, utan det har varit mer så här låtar. Enskilda låtar. Jag länkar förresten min Spotify i beskrivningen om ni vill kolla in den. Men ja, här är några Sandras bästa höstlåtar 2019. Dear Future Self av Fall Out Boy. Will We Talk av Sam Fender. Walk Me Home av Pink. Mercy av Chores av Zeina Bosi och Vargas Olagola. You and I av Leon. Och The Bones av Maren Morris och Hozier. Sist ut för den här gången så har jag 2 stycken poddtips. Och det jag uppskattar väldigt mycket med de här 2 poddarna är att de är ungefär 30 minuter långa. Väldigt bra för dig som känner att du vill testa poddarna innan du ger dig in i leken så att säga. Först ut så har jag podden Förutfattade meningar och är precis vad det låter som. 2 personer, Martina Thun och Jörgen Lötgård, har jag för övrigt följt sen de jobbade på P3 tillsammans. Men nu har de ju då alltså en podd ihop som utlovar
skratt. På tal om P3 så lanserades tidigare höst P3-psykologen som programleds av en personlig favorit, Hanna Hellquist. Där vi då får lyssna på samtalet mellan P3:s psykolog och någon som behöver prata om sin psykiska ohälsa. Den här podden har varit så skön för mig att lyssna på nu under hösten när jag har mått dåligt. Framförallt så tar jag med mig av den här podden hur olika psykisk ohälsa kan se ut. Och alla som har ringt in är hur modiga som helst och verkligen duktiga på att uttrycka sig. Nu måste jag skynda mig för att batteriet håller på att ta slut. Men jag vill bara säga tack för att du har tittat. Gillade du den här videon så får du i vanlig ordning gärna låta mig veta genom att gilla, kommentera eller prenumerera om du inte redan har. Mega tack för att du har tittat. Vi ses i nästa video.